Helt plötsligt så rankas jag på grund av min hudfärg. Och det är ju inte jag. Jag är mer än det. Det är bara skalet liksom. Jag började med bulimi för då behövde jag inte ljuga om att jag inte åt. Jag hatar lögn, så då bestämde jag att nej, men jag ska inte göra det. Så då åt jag och sen spillde jag upp allting. Liksom gick ofta iväg ifrån bordet och samma sak i skolan. Jag tog stora portioner och sen så bara spillde allting tills det, alltså tills jag skakade i kroppen, kommer jag ihåg. Jag kan inte förklara det. Det kändes bara som att jag höll på att försvinna. Och det var en väldigt, väldigt läskig upplevelse som jag hoppas att ingen får uppleva. Så jag tar mig ut ur biblioteket och jag går till skolsköterskan. Och när jag sitter där så kollar hon mig i ögonen. Hon mäter liksom, hon kollar blodtryck och hela det köret. Och så ringer hon 112. Och så säger hon att den här tjejen, ni måste komma nu. Hon håller på att bli blå i ansiktet. Hon får ingen syre liksom. Sen minns jag inte mer. Det enda jag minns är att jag såg ett ljus. Och sen så vaknade jag upp i sjukhuset med sjuksköterskan som stryker längs håret. Och då berättar ju läkaren att hon har inga bra värden näringsmässigt och så vidare. Och sen så ställer han frågan hur jag äter, och då måste jag ju vara ärlig, och den dagen, det var tungt, då fick alla reda på det. Det som jag hade försökt dölja så mycket för att jag inte ville såra mina föräldrar kom fram i form av att de satt där längs, de stod bredvid mig längs sjukhussängen och pappa började gråta, och det var ju det sista jag ville, att få honom att gråta liksom. Men ibland gör vi det som unga människor, att vi tror att vi skyddar våra föräldrar genom att inte berätta när vi mår skit helt enkelt. Men det vi gör är att vi sårar dem mera, för de vill ju bara hjälpa oss. Och den dagen började kampen att komma tillbaka ifrån bulimi. Och sen minns jag en aprilmorgon att jag hörde en röst i mitt rum som ropade Annie, och jag bara hallå, och så var det ingen där, och jag bara jag håller på att bli galen nu. Nu har det gått undan liksom. För den här rösten ropar mitt namn igen, Annie, och jag bara okej, och det är ingen där. Det är en vind som blåser i det här rummet och jag sätter mig på min sängkant och jag minns inte att jag tog steg, men jag lyckas sväva till köket på något sätt, och där borta så hör jag den här rösten säga ta fram ett mjölkpaket, och då vi hade bara det här röda Arla mjölket liksom så här, och jag bara nej, det är för mycket fett i den, alltså jag märker hur det kämpas i mina tankar. Och till slut så tar jag fram det här, för den här friden är större än ångesten. Och så hör jag den rösten säga, gå till fönstret och drick. Och jag bara, okej, jag går till fönstret och jag börjar dricka den här mjölken. Och medan jag dricker den så hör jag Bibeln citeras. Det är som att någon läser upp det till mig, att varenda hårstrå på ditt huvud är räknad. Hur kan du säga någonting annat? Alltså den talar till mig. Den berättar att Gud har format mig. Den berättar att han har andats livsande i mig. Den berättar att eftersom jag följer Jesus så bor den heliga anden i mig. Varför tar jag inte hand om mitt tempel då? Alltså varför tar jag inte hand om min kropp? Och jag blir så här, med kärlek blev jag lite utskälld av Bibeln. Och då bestämde jag att inte en chans att jag låter det som är skapat av så mycket kärlek gå till spillo. Där, den morgonen så förändrades allt.
Jag kunde helt plötsligt äta mat utan att ha ångest över det, och jag förstod inte att det hände. Från att ha gått till att kämpa med en smoothie till att helt plötsligt sitta och äta pasta och köttfärssås. Alltså jag älskar pasta och köttfärssås så mycket. Så var det, men jag blev helad. De som gjorde så här mot mig i skolan eller liksom under min uppväxt, dumma saker som hände. Jag har förlåtit dem, och det är den största frihet jag kan bära på, att det inte tynger mig längre. Min Gud älskar mig. Han skapar mig. Han säger att jag är vacker liksom. Varför ska jag bry mig om någonting annat? Genom hans sår är ni helade. Ni var som vilsna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare.